Läget nu då? Ja, jag sitter och snackar telefon lite lugnt och sansat. Vad är det för dag? En lördag eftermiddag liksom. Ja. Alltså har jag då sövat knät ju. Knät. Jag har ju så här vätska knät där. Okay, ja. Mm. Ja, för att skjuta idioter mig på knät och snacka telefon. Men går till 15 sekunder så får jag bolja rakt i huvudet. Ja, det är då är det revenge nu alltså. Det är revenge nu. Ja. Känns det bättre nu? Ja, lite bättre. Vi kör en gång till, men det får jag inte. Ska du ha målvakt? Va? Ska du ha med?